Nej, jag kan inte sova. Phoenix, sover du? Alltså, är du också vaken? Va? Ja, du är rastlös. Ja, det är jag också. Det kryper i huvudet på mig och pirrar i fingrarna. Men jag känner mig så sprallig. Jag kan inte sova helt enkelt. Jag måste berätta en saga. Va? Vill du höra en saga? Nej, men se inte så uttråkad ut. Jag kan berätta den där som du tycker om. Den där om, vad heter den nu? Nej, men titta. Phoenix, titta. Det är fler som inte kan sova. Hej. Det är jag som är Felix. Felix Fabian Fallander. Ja, det här är Phoenix, min papegoja. Phoenix Filippa Filius Frideborg. Ja, han har fått några flicknamn också, för när han hade flyttat in hos mig så värpte han ett ägg. Vi har ägget på ruvning nu. Det ligger, titta. Det ligger här. Vi har satt en lampa här så att det ska bli varmt och skönt för ägget. För då kläcks det så småningom. Min morfar Malte, han hade en tam kråka som fick ägg en gång. Men morfar släppte ut kråkan i skogen igen för att det blev för trångt. Och då sa morfar, det är bättre med en fågel i skogen än en kråka i näsan. Ja, det var ett ordspråk. Han brukar alltid säga sådana saker. Men morfar träffade kråkan i skogen massor med gånger sen, för de var ju fortfarande vänner. Det var ju det som var det fina med kråksången. Va? Ja, visst ja. Ja, ni förstår att Phoenix vill så väldigt gärna att jag berättar en saga för honom innan han somnar. Eller hur, Phoenix? Ja, han blir lite blyg när det är folk som tittar på honom. Men jag hade i alla fall lovat att jag skulle berätta en saga för honom. Men från sagt till gjort är språnget stort. Jag menar, sagt är sagt. Lyssna nu. Phoenix, jag kanske behöver hjälp att komma ihåg hur sagan går. Nu ska jag berätta sagan om vanten. Ska jag se om jag hittar en vante här. Där, och så... Där. Så. Nu börjar jag. Det var en gång en gubbe som var ute i skogen och gick med sin hund. Han gick och gick och gick och gick och märkte inte att han tappade sin vante. Då kom det en liten skogsmus förbi och hittade vanten. Hon sa, nej men korsi i lingonskogen, en vante! Här kan jag bo! Och så kröp hon in i vanten. Efter en stund kom fröken Groda, den runda goda, hoppade förbi. Hon sa, men vem i hela skogen är det som bor inne i vanten? Det är bara jag, fröken Mus, som funnit sitt hus. Vem är du? Jag är fröken Groda, den runda goda. Släpp in mig. Kom in. Nu var de två som bodde där. Då kom det en hare förbi. Han skuttade fram till vanten och så frågade han, vem i hela världen är det som bor i vanten? Det är bara jag, fröken Mus, som funnit sitt hus. Och fröken Groda, den runda goda. Vem är du? Jag har en som skuttar på skaren. Släpp in mig med. Kom in. Nu var de tre som bodde där. Då kom en räv förbi. Vem i all världen är det som bor inne i vanten? Det är jag, fröken Mus, som funnit sitt hus. Och fröken Groda, den runda goda. Och haren som skuttar på skaren. Vem är du? Jag är syster Rev. I kjol så snev. Släpp in mig med. Kom in. Nu var de fyra som bodde där som i ett spontant kollektiv. Ja, jag tror det kallas så när man är flera som delar samma hus. Eller vante. Nu kom det i alla fall en stor grå varg förbi som också hittade vanten. Och kom fram och sa, vem i hela världen är det som bor inne i vanten? Hallå? Det är fröken Mus som funnit sitt hus. Och fröken Groda, den runda goda. Och haren som skuttar på skaren. Och syster Rev i kjol så snev. Vem är du? Jag är brovarg som aldrig är arg. Men jag hör dåligt. Släpp in mig också. Kom in. Va? Kom in! Tack. Han flyttade också in i vanten. Och nu var de... Phoenix, hur många var de nu som bodde i vanten?
17, 17, 17. Va? Nej, men vänta nu. Alltså det var ju musen och så var det grodan, haren, räven och vargen. Det blir fem. Nu var de fem stycken i vanten. Tänka sig. Då kom det ett vildsvin. Det kan man ju tänka sig. Vem i hela friden är det som bor in i vanten? Det är fröken mus som funnit sitt hus. Och fröken groda, den runda goda. Och haren som skuttar på skaren. Och syster rev i kjol så snev. Och brovarg som aldrig är arg. Vem är du då? Jag är farbror Galk. Med betar och allt. Släpp in mig också, goa rara. Detta blev ju vad man skulle kunna kalla ett elände. Alla djuren i skogen ville visst bo i den här vanten. Det finns ingen plats för dig i vanten, sa fröken groda. Jo, men det ska nog ordna sig. Bara jag kommer in. Kom in då, så får vi se, sa musen. Ja, vad härligt. Så kom han in till dem och bodde där också. De var sex stycken i vanten och det var så trångt att det knappt gick att röra sig. Men finns det hjärterum så finns det skär. Så då går det bra. Då prasslade det och brakade här och knakade i skogen. Och en stor brun björn kom luffande fram till vanten. Vem i hela världen är den som bor in i vanten? Det är fröken mus som funnit sitt hus. Och fröken groda, den runda goda. Och haren som skuttar på skaren. Och syster rev i kjol så snev. Och brovarg som aldrig är arg. Och farbror galt med betar och salt. Med betar och allt möjligt. Vem är tjåsan? Vad många ni är. Jag är Bamsefar som inga tofflor har. Släpp in mig också. Ja, det går nu inte. Det är redan otroligt trångt här inne. Ja, jag säger det. Ja, men du, det ska ordna sig. Ja, det går inte. Nej, du får stå kvar där ute. Ja, men du, jag har inga tofflor. Jag fryser. Ja. Ja, jag kom in, men du får sitta ytterst. Nu bodde björnen där också. De var sju stycken i vanten och det var så trångt att vanten nästan sprack. Då kom gubben på att han hade tappat sin vante och vände om för att leta efter den. Hans hund, den sprang i förväg. Den sprang och sprang och sprang och sprang och sprang och sprang tills den kom fram och hittade vanten. Hunden blev förvånad när den såg hur vanten liksom putade och buktade och rörde på sig. Nuff, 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 skällde hunden. Vov. Ja, den var lite förkyld. Alla djuren i vanten blev rädda och sprang ut ur den och bort i skogen. Och när gubben kom fram och plockade upp vanten igen så var den tom. Och snipp, snapp, snutt, så var sagan slut. Du Fenix, alltså jag undrar hur det skulle vara att bo i en vante. Ja, fast en jättestor vante i så fall. För då ska man vara många. För att morfar sa alltid att delad glädje, det är dubbel glädje. Fast inte så lång. Va? Alltså, det var ingen bra idé, tycker du? Ja, men tänk dig vad mysigt när man är så där många, va? Är du fortfarande rastlös? Ja, men då tar vi bockarna Bruse också. Jag tror jag ska ha ett bockskägg. Här någonstans. Här. Ska vi se. Så där. Det var en gång tre bockar som skulle gå till ängen och äta sig feta. Först kom den minsta bocken Bruse som skulle över bron här, över den stora forsen. Tripp trapp lät det i den stora bron. Vem är det som trippar på min bro? Skrek plötsligt det stora trollet som bodde här under bron. Åh, är det bara den minsta bocken Bruse? Jag ska gå till ängen och bli fet. Han lät så spröd och fin på rösten. Då kommer jag och tar dig, skrek trollet.
Oj då, nej då, ta inte mig. Jag är så liten. Vänta lite så kommer mellersta bocken Bruse. Han är mycket större och större och godare. Ja, så, sa trollet. Nu kom mellersta bocken Bruse. Trapptrupp, trapptrupp, trapptrupp lät i bro. Vem är det som trampar på min bro? Skrek trollet. Åh, det är mellersta bocken Bruse. Jag ska till ängen här och bli fet. Han lät inte så fin på rösten, han är lite skrovlig så där. Ja, då kommer jag ta dig, skrek trollet. Jaha, nej, men snälla, ta inte med. Jag är så liten. Vänta lite så kommer stora bocken Bruse. Han är mycket större och mumsigare. Ja, så, sa trollet. Tramp-tromp lät i den stora bron. Vem är det som klampar på min bro? Skrek trollet. Ja, det är stora bocken Bruse. Vad vill du? Han var rysligt grov i mun han. Alltså lite skrovlig. Jag kommer för att ta dig, sa trollet. Jaså? Ja, kom du bara, trolltoker. Jag har horn stora som spjut. Och så rusar han på trollet och stångar ut honom ut i forsen. Och sen gick bocken till ängen och där åt de sig feta. Så fet att de knappt orkade gå hem igen. Och snipp, snapp, snutt, så var den sagan slut. Är du trött? Ja, men kom, då går vi och lägger oss. Annars kanske vi sover bort hela morgondagen. Godnatt då allesammans. Godnatt då, Olsson eller Bergström eller vad du vill heta. Säg till om det är någonting. Sov på saken. Den som sover lugnt har inget att förlora. Och sovande räv tar ingen höna eller, och ingen gås. Och ingen gris heller för den delen. Ja, godnatt då, Phoenix. Ja. Ja, så. Tyckte du om sagan då? Ja. Ska du ha täcke på?